Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Jag är så taggad idag för att jag har ett paket här som jag har köpt ifrån Kaja Cosmetics. Det är länge sedan jag gjorde en Kaja-video. Jag tycker ärligt talat inte att de har släppt så mycket spännande på senaste. Inte nödvändigtvis dåliga grejer, men inte spännande. Idag är jag dock taggad. Ni vet allihopa om BB-sticksen ifrån Kaja Cosmetics. Det är deras BB-stick, alltså foundation stick, och det är ju så sjukt bra. Och jag har sagt det så många gånger, kan de inte släppa flera saker i exakt den här formulan? Och bara bing bara bong, det är precis vad de har gjort. De har nämligen släppt kontorfärger i BB-sticksen. Jag har beställt, nu ska vi se, de släppte sex stycken färger och jag beställde de tre ljusaste. Jag ska se här om de är, åh, de har en annan kartong. Okej, här har vi dem. Jag beställde alltså de tre ljusaste som heter Almond, Hazelnut och Caramel. Och det ska alltså vara precis samma formula som BB-sticken, men de är då i kallare toner som ska vara en contour. Och innan jag ens öppnar de här, så att ni inte tror att jag bara säger saker för att det är Kaja, för folk tror alltid att man vill hata på Kaja bara för att det är Kaja. Jag älskar jättemycket från Kaja. Och när det kommer till contour, contour är kallt. Det finns inte en contour som är varm. Det finns contour som är lite neutrala, för att om man har en väldigt varm underton så kan du inte använda liksom så en grå, för att det ser bara grått ut. Men contour är alltså de naturliga skuggorna i ansiktet som man helt enkelt skulpterar med. Och man skulpterar egentligen med ljusa och varma färger också, men när vi pratar om contour så ska vi alltså imitera naturliga skuggor på ansiktet. Det är liksom vad en contour gör. Och jag är så taggad. Jag har tre stycken färger i Kajas BB-stick. Och jag har V på alla. 10V, 30V, 40V. Eller? Nej, bara skoja. 10, 30, 50V. Och de här är ju då alla varma. Därav dubbel V liksom. Och de här heter då liksom namn. Så låt oss öppna de här. Om ni inte vet vem jag är, tjingelichong, jag heter Margareta. Så här års, och jag vet att det känns sjukt, så börjar jag öppna adventskalendrar. Så ni känner kanske igen mig sen adventskalender-hypen. Men utöver det så gör jag smink och livsstilscontent året runt. Men det är väldigt mycket smink och jag har alltså så mycket Kaja-videor på min kanal. Och ni vill inte missa det, så tryck på prenumerationsknappen. Nu hörni, ska vi se. Ooh, so fancy, det här gillar jag verkligen. Texten på den är bruna mot de vanliga vita, annars ser de precis likadana ut. Och det gillar verkligen jag, för då är det lättare att man inte typ så här, åh, jag ska slänga ner mitt foundation stick, du vet, det är typ så, resväskan, gymväskan, vad det nu är. Och så, ooh, och så tar man liksom fel. Okej, nu ska vi se, jag tog bara av locken allihopa. Det här är ju onekligen den ljusaste. Den här heter Caramel, de här är alldeles för varma, eller? Okej, nu ska vi se. Jag vill också säga det att jag har en neutral underton, men nu när jag har varit i solen en hel del i sommar, jag kom precis i hem, alltså för två dagar sedan jag spelade in den här, så för några dagar sedan, vloggarna finns här på YouTube från Grekland, så att jag är liksom aldrig såhär solbränd, och jag är också lite ljusare i ansiktet för jag har ingen foundation som är så här mörka som jag är nu, så jag kommer liksom att värma upp det med bronzer och så sen. Det här är då nummer ett, den är väldigt ljus. Den här heter alltså Caramel. Den är väldigt ljus, perfekt för oss pale girlies, för jag är verkligen så sjukt pale. Men jag har faktiskt varit utomlands flera gånger den här sommaren, så jag känner verkligen att jag har aldrig varit så här brun. Väldigt fin, neutral färg. Jag skulle inte säga, jag ska bara ha något att torka med. Jag skulle inte säga att den är kall. Sen har vi Hazelnut. Ja, den är kall i alla fall. Hazelnattar har vi ordentligt med kyla i undertonen. Och sen så har vi då Almond, som är nästa. Den är neutralare. Det är ingen katastrof, jag skulle absolut klassa alla dessa tre som en contour. Glöm inte bort att jag också är makeupartist och har sminkat massor av människor i massor av olika undertoner och hudtoner, och jag har en full utbildning i färglära, och färglära är något av det svåraste när det kommer till smink. Men jag skulle säga neutral, kall, neutral. Ja, det är ju ett ganska säkert kort, jag ska bara torka av mig. Det är ett ganska säkert kort när vi pratar
massförsäljning. De har släppt 6 stycken kontor, så det är ganska många vill jag säga. Här kan ni då se, här har jag alltså kontorfärgerna som jag precis har visat. Sen är det 10V, 30V och 50V. Och jag vill verkligen säga det att till exempel 30V som ska vara varm är inte jättestor skillnad från den ljusaste här som heter Almond. Och det är inte jättestor skillnad på mig. Alltså den är lite kallare, absolut, men för mig är det liksom inte en kontor på något vis. Här ser ni också hur ljus jag är naturligt. Underarmarna har ju liksom inte fått lika mycket sol som mina överarmar som ni ser. Och ja, så här har ni alltså 10V, 30V, 50V kontorfärgerna. Jag kommer använda mittenfärgen tror jag, som heter Hazelnut. Och jag tänker att jag på den här sidan målar, jag målar lite med sidan. Vart jag applicerar på mig är, det regler jag lite, precis där mitt kindben går in. Om man tittar naturligt, nu har jag ett ganska runt ansikte, men det är där skuggan ligger. Sen gillar jag att lägga under näsan, för att jag har en ganska rund tipp liksom. Kontor på näsan är väldigt individuellt beroende på hur du vill att det ska se ut. Sen lägger vi lite för sakens skull precis under där idag. Vi börjar där, så ska vi se vad vi tycker. Jag undrar lite vilken pensel jag ska använda till den här. Det skulle jag kanske ha tänkt på innan. Alltså någonting som är ganska, oh jag har den som jag verkligen tycker av. Yes, den här är ren. Det här är från Flair, jag tror tyvärr inte att den här görs längre. Den heter Small Stippling Brush. Den här är skitbra, en liten stippling brush. Det finns säkert från flera märken. Och så ska vi se, den här drar jag fram och tillbaka. Jag drar inte den neråt, du vill inte ha skuggan här nere. Och sen så liksom flickar den lite uppåt. Jag vill att ni ska komma ihåg att det här är inte ett solpuder. Eller någonting som ska, det här ska imitera skuggor och behöver kompletteras med rouge och bronzer. Formulan, alltså det, jag har ingenting att säga till om. Formulan, helt vansinnigt fin. Ja, jag är så torr om läpparna efter flygluften alltså. Så det ser mest ut som en mustasch på underläppen. Okej. Vad ska jag säga? Otroligt fin formula, alltså precis som BB-sticken. Och jag har använt BB-sticken jättemycket. Jag tycker verkligen att det är en av Kajas finaste produkter. Den här färgen är inte, det här blir ju då problemet. Jag har en neutral underton, vilket betyder att jag i regel inte använder en supervarm bronzer på ansiktet. Inte en så typ Gimme Sun från MAC som är så orange. Men den här är liksom inte kall nog. Du vet att jag tror till och med, du vet, med ett varmt blush så hade jag kunnat använda den här typ som lite så brontor. Alltså lite typ, åh jag orkar bara ha en produkt med mig. Jag vet inte, jag ska testa. Alltså den ljusaste kommer inte synas på, nu har jag tagit bort den, men den ljusaste kommer inte synas på mig nu, när jag är min vanliga hudton, ger mig några veckor liksom eller månad, så kommer jag säkert kunna använda ljus. Då kommer den här att vara för mörk för mig. Men frågan är om den ljusa kommer vara för mörk, ljus för mig istället. Nu har jag lagt på penseln istället. Och sen börjar jag istället att, som sagt, om ni känner på ansiktet, om ni använder en pensel så här och rullar, så känner ni att det är ett ben här. Det är precis under det benet. Och sen inte för rakt, utan det är liksom upp till toppen utav örat. Och det är ju en generalisering, för att en del kommer ju ha så jättelåga öron och jätte, du vet så. Men i någon typ ett, oj, jag tog alldeles för mycket. Okej, vi bländar, jag torkade av min pensel lite grann. Och jag bländar som sagt uppåt, nu blev det lite långt ner här. Då kan man flippa upp det lite. Alltså jag är en contour girly, inte till vardags, inte ens till full glam, utan jag förstår vikten utav contour och förstår varför folk vill ha det. Om de fotas mycket, filmas mycket, är på tv, du vet, tar mycket i väldigt, du vet, om ni är i väldigt mycket ljusa ljus med starka lampor och så. Men för en helt vanlig person, alltså girl, you do not, eller boy, eller vad du nu vill, you do not need to contour your face every day. Ja, det är ju en jävligt fin formula. Det är väl egentligen det, vad man tycker om färgen. Jag önskar att istället för
istället för det här hoppet, alltså mellan hazelnut och almond, så önskade jag, alltså jag tror att man hade kunnat hoppa där. Nu har ju inte jag de andra tre, så jag kan inte säga helt säkert, men jag kände inte för att köpa tre stycken stick till jag aldrig kommer använda igen. Men den här kommer att vara alldeles för mörk, och är man så här ljus att man använder en contour, då är jag rädd att den här är alldeles alldeles för varm. Ja, jag ska undersöka det lite mer. I have some pale friends, I will use them. Men spontant så älskar jag inte färgen. Jag hatar inte färgen, jag tycker att det är, de är bra och så, men de är inte perfekta, tycker jag inte. Så var det med det. Jag ska bara, jag tänker att jag kan lika bra passa på att göra klart mig för basmakeupen när vi ändå sitter här. Jag tänkte att jag skulle använda den här idag. Det här är Kaja Cosmetics Blush Stick i Dusty Rose, och den är jättefin. Jag har ju väldigt kall på ögonen idag, och jag börjar med att se hur contouren ser ut bara med ett blush och inte med en bronzer. För jag vet inte heller hur ni liksom brukar gå vidare med era liv nu när det kommer till hösten, men jag använder ju betydligt mindre bronzer. Alltså, för att man är ju inte det här, du vet, så solkysst liksom. Hänger ni med på vad jag menar? Jag tog alldeles för mycket på näsan. Jag ska rätta till det. Alldeles för mycket överallt. Jag tar foundationborsten som jag använder för att applicera min base. Alltså bara tillsammans med ett blush, speciellt om man använder lite kallare blush som den här är. Och du vet, jag har kallt här på mig, blått är ju kallt. Jag har blålila på ögonen, men det är lite här isiga. Om ni undrar vad jag har på ögonen förresten, så har jag, och det här blir lite reklam för min egen kollektion. Det här är LO Cosmetics 1993 palette som jag har tagit fram tillsammans med LO Cosmetics. Om ni inte har kikat in den kollektionen än, så borde ni göra det. Den finns att köpa fortfarande, jag länkar den här nedanför. Men som sagt, det här är verkligen en look. När jag tar på mig blushet så gillar jag färgen mycket, mycket mer. Det ser mycket mer harmoniskt ut på ansiktet, vad tycker ni? Alltså, en del människor är ju faktiskt contour framför bronzer människor, alltså att de inte gillar att ha värmen i ansiktet. Personligen nu då, så är jag ju lite brunare fortfarande på kroppen, så jag känner att jag vill ha lite min panna, speciellt när jag har uppsatt hår så här. Men, it's not a bad look faktiskt. Jag gillar verkligen det här blushet, jag har använt det ganska mycket förra vintern, för att jag är mycket mer dras till kalla färger när det blir vinter. Jag kör också en av mina favoritprodukter ifrån Kaja. Det här är Sydney Highlighter, och jag tar bara just a smidge, så att säga. Oj, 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 oj. Jag ändrar ihop allting så att det sitter bra, och det gör det. Och helt ärligt, behöver jag ens en bronzer? Det är oklart, alltså jag tror typ inte att jag gör det. Förutom att det är lite, lite ojämnt, men ärligt talat, jag bryr mig inte. Och jag tycker att det är fint. Min jättekorta recension på contoursticken är att formulan är verkligen identisk med the original BB stick, och det gör mig jätteglad. De är krämiga, lätta att arbeta med, superfina. Jag tror, tycker att färgerna är bra val. Man kan aldrig med 6 stycken färger göra exakt alla glada. Jag önskar att den ljusaste framförallt hade varit lite kallare, och jag önskar att det fanns ett steg mellan de här två, för att jag upplever att den här är bra på mig nu, men så fort jag går tillbaka till min vanliga hudton efter sommaren, så kommer den mörkare då, som heter Hazelnut, vara för mörk. Men jag är ganska säker på att den ljusaste, som heter Caramel, kommer att vara för ljus. Med det sagt så kommer det finnas undertoner som gillar att den är ganska neutral. För är man till exempel då väldigt varm, så vill du inte ha en väldigt, väldigt grå underton på kontoren. Så att det går inte att göra alla glada. Jag tycker att de har gjort ett bra val med de tre ljusaste. Jag tror att de kommer att täcka de allra flesta när det kommer till kontor. Mina bästa tips med kontor är: ta lite produkt, bygg upp successivt, och kom ihåg att en contour är inte en bronzer, och en bronzer är inte en contour. Contour ska vara på ställen där du naturligt sett får en skugga. I mitt fall lite här under näsan, kinderna, här och under läppen. Som sagt, det är inte här, det är inte så, utan det är då du väldigt, väldigt ofta kommer att se askig ut. Superkort liten video om Kaja Cosmetics nya contour stick, men ja, jag gillar dem verkligen. Tack så mycket för att du kikade idag, så syns vi igen i min nästa video.